Filmar du? Ja. Okej, okay, hey guys. Nu är vi på Landvetter och ska flyga iväg till våran semester. Första semestern på typ år. Ja, verkligen. Vi ska åka till... Men nu... Vi ska åka till Ukraina. Så häng på vår resa. Ukrainian vlog coming up. Go. Första köpet är redan gjort efter hur många minuter? 20 minuter? 20 minuter. Grymma vi. Hejdå. Shoppingen kommer bli extrem under den här resan. Alltså. Ah. Det här är inte bra. Just walk away from this. Jag köpte då det här passfodralet. Alltså, vi har länge behövt passfodral, men vi har bara aldrig köpt det typ. Nej, precis. Men nu gjorde vi det, så jag köpte ett sånt här. Och vad tog du köpte? Jag köpte ett rosa. Köpte ett pink. Pinkilicious. Ja, precis en sån, fast i rosa. Men hon slog in den så fint nu. Ja, ah, nej. Ja. Avokadomacka, latte. Turkeymacka, Iron Man smoothie. Mm. Eller juice. Äpple, kiwi och äpple, kiwi och jordbär. Mm. Looks good. Hello. Hello, Sweden. Vi heter goodbye, Sweden. Hello, Stockholm. Goodbye, Sweden. Hello, Stockholm. Nej, men vi har tagit vårt... Filma mig nu. Vi har tagit vårt första flyg nu. Ett Stockholm, och härifrån ska vi, eller vi ska vara här i 3 timmar, och sen drar vi vidare till Kiev. Kiev. Nu passar det där mig. Men vi är alltså, vi är inte bra. Nej, det gör vi. Vi har tiden inte bra fickan, så det är bara att vi hittar någon bra fickan. Ge mig kameran. I wanna hold the camera. Oj. Då turnar vi around. Turn around. Every night and then I get a report. Ja, ah, men det är det vi är här för. Fashion. Det var här jag köpte min akuttröja när jag flög senaste, för att jag var så svettig, så jag tog med att köpa en t-shirt. Ingen bryr sig. Jo. Är ni en luftballong? Alltså, sliten människa efter 45 minuters flyg. Det kan inte gå. Life is life. Och jag skrattar så jävla mycket, så jag är bara helt snurrig nu. Jag vet inte vad som händer. Va? Frågan är nu vart vi ska gå liksom. Vi ska ju... Oj, nu filmade jag. Kan jag säga att vi ska gå? Ja. Standard när man hänger med Basul, alltid ska gå till leksaksfärer. Så cute! Nej, köp inte, rör inte. You can look but no touch. I'm not gonna touch, but look at this. Oj, det var faktiskt fin. I mean, ja, ah, faktiskt. Jag håller med. Skulle lätt kunna tänka mig. Oh, this is so cute! This looks like super squidworms. It's a cactus thing, I want this. Oj, jag kan faktiskt, de här, jag kan faktiskt hålla med om de här. Oh, food! Det andra väntar, men vi har fått in. Det blev en liten incident där. Det var någon som trodde att det här var den mat. Men det var it's inte. It's not. Okej, vad har du tagit då? Vad är det här? Ja, vi är nästan på att kommer någon typ av hamburgare. Vi får se. Mm. Vi får se. Intressant. Vi väntar fortfarande. Halloumiburgare och pommes. Pepsi Max. Samma sak där. Kött där. Kött där. Mm. Let's go! The eagle has landed. Nej, men
vi har landat i... Vart är vi? Hej! Vart är vi? Vi är i Kiev. Bra. I Ukraina. I Ukraina, and it's our final destination. Våra väskor här är redo. Nu väntar vi på vår buss som ska ta oss till Kirkasa. Yes! No apology. Gött. Det är så det ser ut just nu. More updates soon. Framme där vi ska bo. Vilket är mormors lägenhet i Ukraina. Åh, vilken gullig utsikt. Jag orkar inte. En liten mini-balkong. Som sagt, det här blir ju intro till Ukraina-vloggarna. Som såklart kommer vara mycket mer spännande än det. Ja, precis. Det här är bara en lär travel. Travel-video. Vi kommer ju faktiskt gå ut ikväll, så att ni kommer ju följa med lite. Jag ser stan lite på kvällstid. Fast det kommer ske en del ändå. Ja. Yes! So excited! Åh, oh, fint! Privet! Privet! Privet, privet! Privet! Nå där! Nå pärslig! Åh, det ser så old school ut! Nej! Det är precis det här jag vill ha. Obegränsat med hallon. Det blir lite mat. Russian style. Och så är det klart massa bär, för det är det bästa som finns. Och grönsaker, så yay, excited for some food. Nu ska vi se affären efter att ha ätit lite gott. Och det är kolmörkt ute, man ser ingenting. Ser man ens mig? Jag vet inte alltså hur det kommer bli. Oj, jag flög en katt. Och ett Amalinki kolla. Vi har en ukrainsk affär, en mataffär. Så vi ska handla lite grejer. Gud, alltså de har på radio här som är jättehög. Ja, det är ju likadant ut som i Sverige, typ. Ja, typ. Vi ska handla lite grejer som vi kan äta framöver. What? So much candy! Miljoner olika typer av glass. Hela den här. Och det här är deras valuta. Vad var det? Greven. Och greven är krona genom 10. Genom 3, ser man så? Så man delar det här på 3. Så går man fram mycket i svenska kronor. Vad tog du för glass? Ooh, interesting. Oh my god, jag kommer faktiskt ihåg dem. Gud vad gott. Alltså jag kommer ta en imorgon, men jag är ju typ jättesegna, men det ser väldigt gott ut. Alltså det är den största glassen i hela världen. Typ. Yum. Den är längre i mitt ansikte. Oh my god, den är längre. Jag förklarar precis hur man delar det här på 3 för att få fram mycket i svenska kronor. Det är billigt och... Ja, det är skönt billigt, by the way. Allt det här är liksom bara glassar. Ja. Såna här enskilda glassar. Det är glassar överallt. Så nice. Sjukt. Jag gillar inte henne. I don't like her. Ni som har kollat på serien vet varför. No thanks. Ooh, cat food and some ice cream. And tandborste. Tandborste, för man har ju aldrig mest sin egen. Vaks hemma. Vi vill avsluta den här vloggen och fortsätter helt enkelt. Imorgon när vi har en hel dag, så... Yay! Men jag sa också att vi avslutar den vloggen nu och fortsätter när vi har en hel dag. Så det här var resan. See you soon.